En av Sveriges mest kontroversiella konstnärer har gått bort. I årtionden levde han under hot och hat för sin konstnärliga gärning. Många ville döda honom. Jag pratar om Evert Ljusberg. Vila i frid, Jämtlands president. En till som har gått bort är Lars Vilks. Konstnären Lars Vilks och två poliser omkom när den civila polisbil de färdades i krockade med en lastbil. Lars Vilks gjorde många kontroversiella konstverk, bland annat en teckning av profeten Mohammed som rondellhund. Och i vanliga fall skulle jag väl visa den här, men jag vill inte, för jag vill inte dö. Sverige har inte råd att förlora sin allra bästa satiriker också. Försvinner jag, då har terroristerna vunnit. Men jag vågar fan inte visa några bilder. Vilks retade också upp länsstyrelsen i Skåne i 40 år genom ett stort plockepinn. Länsstyrelsen har ännu inte tagit bort det, för de vet inte vilken pinne som ger mest poäng. Och så skojade Vilks om roliga ämnen. Han skojade också om den här situationen som han var i, att folk försökte mörda honom hela tiden. Så han skojade om sin död. Han sa vad han skulle ha på sin gravsten. Ja, vad skulle han ha på sin gravsten? Kanske hade i alla fall tur med vädret. Och så ska det såklart stå mitt i en rondell. Och jag får skoja så här, för Vilks själv drev ju med allt och alla, till och med om sin egen död. Och hans död väcker andliga frågor som, får man ta rondellhunden med sig in i himlen? Och så undrar jag också om de där pengarna som Al-Qaida hade satt på hans huvud nu går till det där mittricket i Markaryd. Jag hoppas det, för där finns det ett hål att stoppa dem i. Anledningen till att Vilks levde med personskydd var ju att några religiösa konstkritiker blev jättearga på honom, så därför vågar jag mig inte på att visa Lars Vilks mest provocerande verk. Men jag vågar visa Evert Ljusbergs. Det har blivit lite kyligare nu. Ja, det är inte så varmt längre. Det är väl därför det känns kyligare. Det är den där typen av humor som gör att man dör av naturliga orsaker. Terroristerna berövade Lars Vilks hans frihet men lyckades aldrig ha ihjäl honom. Han var ett levande konstverk ända in i döden.